god morgon. Åh, vad skönt. Solen skiner. Det verkar vara en härlig morgon. Jag måste leta efter något jag kan ha till frukost. Här nere brukar finnas bra saker. Massa smultron. Usch, det där var kanske inte världens godaste. Där har vi en perfekt smultron. Oj, vad tog det vägen? Där. Perfekt ätställe också. Smaskens. Det verkar bli en härlig morgon. Pappa. Ja? Vad ska vi göra idag då? Kommer du inte ihåg vilken dag det är idag då? Nej. Det är ju pappas dag. Vadå pappas dag? Fars dag? Det är alltså dags att busa lite. Hoho. Nej, jag vill inte busa med folk. Jo, hör på. Vi ska ta barn, okej? Okay? Det är vårt uppgift. Men jag vill faktiskt inte det. De har gjort åt oss, så vi måste göra tillbaka. Kom nu så flyger vi iväg. Till vårt hemliga ställe där ingen kommer komma åt. Bara de som kan flyga såklart. Men då skyddar vi dem. Kom nu. Men, jag kommer bara göra folk ledsna. Kom då! Men det är faktiskt min pappfars dag idag, så jag måste göra honom glad. Kom nu, pappa! Fast jag inte vill det. Så, vad ska jag hitta på idag? Min perfekta för att hitta på massa saker. Först ska jag gå till gungorna och kolla om ni har gjort fler marshmallows. Det blir perfekt. Jag svänger till gungorna. Gunga är väldigt roligt. Wee. Nu gungar vi. Wee. Visst är det kul? Wee, jag älskar gunga. Det är en av mina bästa saker som jag vet att göra. Och förresten, jag heter Alva. Och jag är fjäril, det ser ni väl. De blir säkert jätteglada om vi hjälper till. Kom. Hej, Bubblis. Åh, hej. Är det bra med dig? Ja, sådär. Jo, så det är så här, blubben är borta. Va? Ditt egna barn? Det kan inte försvinna. Jo, så är det bara. Men vad har hänt med honom? Jag vet inte. Jag får försöka komma på det senare. Okej, jag kan hjälpa till om du vill. Och tack. Det ska alltid vara till hjälp. Tack så mycket, Alva. Och ingen orsak. Glubben, det var konstigt. Han kan inte bara gå iväg. Men han kanske är här någonstans på vägen. När hände det att han försvann? Bubblis? Jo, det var så här. Vi sov. Och sen är plötsligt försvann han. Märkligt att han bara kan försvinna. Ja, det är massa problem. Jag måste ta reda på det. Jag går hem och tar reda på ett problem. Och hej Emilia, hur går det med dina marshmallows? Inte bra. Vad säger du, går det inte bra? Nej, men varför då? Vad är det som går fel? Jo, alltså igår kväll, i morse när jag vaknar, så var alla marshmallowsarna borta. Alla marshmallowsarna borta? Va? Hur kunde det gå till? Jo, det var jättekonstigt, nu måste jag göra nya. Vem kan vara så dum? Ta det. Försök att lösa det du. Jag tror inte du aldrig kommer kunna lösa det. Det är för svårt för dig. Men jag kan visst lösa det. Jag kan lösa alla problem och det ska jag nog göra. Nu ska jag tala om på allvar. Tack så mycket Alva, men jag tror inte det kommer gå. Hej då! Vi ses om en stund. Hej då! Du har hittat din lösning. Och vem som har tagit marshmallowsarna? Ingen fara, jag kan göra nya. Så viktigt är det inte. Jag ska ta det.
reda på alla problem, det vet jag. Nu med direkten. Åh, hej! Vad är Stella idag? Mitt barn Stella. Ja. Jo, vi sov. Hon sov på den och jag sov på den. Och helt plötsligt, det är precis det jag letar efter. Så på morgonen så försvann hon. Va? Men det är ju ett otroligt. Men jag vet, det går tyvärr inte. Vi måste försöka lösa så hon kommer tillbaka. Tack, Stella, men jag tror inte det går. Jo, vi måste. Det är väldigt många som har försvunnit. Okej, försök lösa det problemet. Blir ännu till problem. Många problem vi har idag. Hoppas jag hinner lösa alla, men alla verkar vara sammanhängiga problem som hänger ihop. Åh, hej! Hej, jag hoppades att jag skulle möta dig. Åh, vad har hänt? Jo, min kompis har försvunnit. Din kompis med? Ja, hur så? Det är jättemånga som försvinner idag. Kan du snälla vara snäll och lösa det, Alva? Du som är så duktig på allt. Ja. Åh, förresten, hej lilla. Åh, hej. Alltså, jag tycker du är så duktig fjäril, Alva. Åh, tack vad snäll. Så, vad tänker du göra? Jag tänker ge någonting till dig. Det behövs inte. Gör det här i mitt arbete. Ingen fara. Hej. Åh, tack. Menar du att jag får den på riktigt? Ja. Tack så mycket. Hej, varsågod. Hej då, vi ses. Jag hoppas du löser mig serumen. Ja, hoppas jag. Det är märkligt. Jag får nog ta en tänkpaus. Så, det är märkligt. Hur kan alla bara försvinna så där, alla sakerna? Jag måste ta reda på det här. Jag flyger lite runt på en flygpromenad. Så kanske jag får reda på något mer. Hjälp! Vad var det? Ja, inte vet jag. Va? Hjälp! Hjälp! Vad är det som händer här? Va? Förlåt, det var inte meningen, Alva. Men stackaren, mamma letar efter dig överallt. Jag vet. Jag har blivit fången. Det är faktiskt taskigt. Blub, jag vill ha i vattnet. Blub, hur har man gjort det här? Det var inte mitt fel. Förlåt. Förlåt. Men är det du som har gjort någonting? Nej, du. Och du kan också bli fången. Jag kan faktiskt flyga. Och det är min lösning och jag ska lösa allting. Och förresten, jag ska inte bli fången för det är jag som tar dem. Tror du att du är kung, va? Nej, vad skulle jag vara det för? Prinsessa då, eller drottning? Sluta pappa, jag tycker faktiskt att vi ska släppa dem fria. Tycker inte jag. Då ska jag berätta nyheterna från den andra. Nej, stopp, vänta. Vänta, jag menar inte. Vadå vänta? Om jag blir fången. Ja, jag kommer inte bli fången, för jag kommer berätta för de andra. Så du behöver inte oroa dig om du inte vill släppa fast dem. Vad vill du välja? Okej, det kommer jag ändå inte kunna ta dem. Den här lilla kan jag väl ändå ta. Jag har en plan, jag vet precis vad jag ska göra. Vänta. Vi måste gå härifrån till något annat ställe. Nej, pappa. Nej, Alva, vänta! Vänta! Jag berättar det för dem. Du ska verkligen inte gå någonstans. Men Alva! Jag jobbar på dig. Va? Det är som jobbar på dig. Det är de där borta. Jag måste fråga vad de vill. Vad vill ni? Han kommer sluta iväg hos någon helt annanstans. Ingen fara. Jag har lugn på det här. Det kommer nog gå bra. Jag ska skynda mig så fort jag kan. Det kommer gå. Jag är lite rädd för att flyga. Det är läskigt. Ingen fara, jag vet vad din mamma är. Jag känner igen henne. Jag vet precis, hon har letat efter dig. Barn. Åh, Stella, du är tillbaka. Mamma. Kom, Stella. Ligga och vila lite. Men vad heter du?
Jag vet inte hur jag ska tacka dig. Det behövs inte. Du behöver inte tacka mig. Menar du att du inte behöver någonting för att du var så snäll? Du var ju stor redan. Hörru, jag måste kila tillbaka. Jag ska berätta en sak för dig. Nej, men vad hemskt! Vad? Min kompis med de andra? Va? Min kompis som kommer hit snart. Jag måste försöka rädda dem innan min kompis kommer hit. Ja, jag vet. Jag hoppas de andra kommer snart. Verkligen. Hej. Åh, vad bra att ni kom. Jo, de andra är i fara. Vi måste försöka rädda dem. Ja, vi kan inte gå hela vägen. Nej, så vi måste försöka rädda dem allihopa på något sätt. Vänta, jag kom på en bra idé. Vi kan ju ha dem här. Om jag går med en pet shop så kan följa med. Vem är frivillig? Jag kan vara den frivilliga. Nej, lugna i backarna. Det kan faktiskt jag. Nej, jag kan vara det. Det är okej för mig i alla fall. Ja, jag kan också vara det. Men bestäm er. Vem kommer vara den frivilliga som kan följa med mig? Jag gör det, jag gör det. Jag kan inte skjutsa alla på en gång. Så jag måste bara ta en. Jag väljer ut dig. Okej. Okay. Jag tycker du ska komma med mig. Okej, visst. Ni andra kan stanna här och hålla er lugna. Och sen vill jag fråga en sak. Var hittar du de där bladen? Jag ska visa dig allt. Åh, vad söt. Åh. Söt liten flicka. Hej, här borta. Åh, tack. Det var jättebra, eller? Ni kan komma nu. Okej. Okej, om du lägger det här. Du är ganska lätt, hoppas jag. Hej då! Hej då! Hoppas det fungerar, verkligen. Hoppas att det fungerar. Hoppas att det fungerar. Du är väldigt tung. Hoppas jag med. Därför jag vill att man skulle följa med mig. Va? Vad har hänt med dem? De är helt försvunna. Jag visste att du skulle gå på det. Jag berättar. Nej, det gör du inte. Förlåt. Förlåt, Alva. Åh, det är okej. Här borta är de. Här är Josefin, Blubben och... Hör du, du får inte berätta sådana saker, va? Förlåt. Ja, va? Slut med det! Lägg av! Sluta! Jag hjälper till. Är det okej? Ja, det är okej. Tack för att du kom och räddade mig. Ingen orsak. De minsta först. Blubben var faktiskt först. Ja, men det här är min kompis. Det gör inget. Blubben får vara först. Jag är bara lite rädd. Ingen fara, ingen fara. Båda ni kan vara samtidigt. Smart. Om jag tar blubben här på. Så. Just det, du kan ju inte flyga. Men då bär jag dig. Hoppas verkligen det här funkar nu. Ja, verkligen. Det här går ju faktiskt ganska bra. Ja, hoppas att det fortsätter så. Det är väldigt dumt för mig. Åh nej, vi åker ner. Åh nej. Det går bra. Aj. Och försök gå upp. Vi är snart framme. Wow, ni klarar det. Hur är det? Det är bra. För mig i alla fall. Tack för att ni räddade mig. Alva? Det är bra med mig.
Bra. Åh nej, min kompis. Hon väntar säkert på mig. Jag är okej i alla fall. Kom, ska vi gå och grilla marshmallows? Ja, jättegärna. Det skulle vara jättekul. Stella gillar marshmallows. Men ge mig marshmallows. Och sen kan vi gå och bada. Ja. Ja. Det här blir jättebra. Och tack så jättemycket för hjälpen, Alva. Det gör ingenting. Ja, tack verkligen för hjälpen. Min kompis han i alla fall komma. Men varför grillar vi dem med den här? Jo, det här är eldblommor. Då kan man grilla dem med. Smart. Ja, visst är det. Akta Stella, gå inte för nära. Gå inte för nära elden. Här, nu är den klar. Åh! Och tack så mycket för att vi får bada i din pool. Och det gör ingenting. Åh, vad är Stella? Stella, ska du ha en sån här? Vad är tog hon vägen? Hon måste nog vara trött för att bada. Nej men gud vad gulligt. Åh, vad hon är söt. Åh. Vänta, jag kommer in Stella. Jag behöver inte den här. Jag kan ta den om jag vill. Då tar jag den här. Bra. Då hoppar jag också i. Tack för att du hjälpte mig lösa alla problem idag. Jag är så glad att vi kom på vem det var som hade gjort det där. Men jag tror egentligen inte att fågeln Axel menar det. Det var hans pappa bara. Han var lite så. Jag tycker faktiskt synd om Axel. Ja. I alla fall, innan jag badar så ska jag bara göra en sak. Hörrni, jag kommer strax. Okej. Okay. Var är han? Åh, där är han. Axel! Åh, hej Alva. Jag ber så mycket om ursäkt. Det gör ingenting. Du kan få med oss bada om du vill du det? Vill du verkligen att jag ska vara med? Jag tror inte du vill det. Jo, du får jättegärna vara med. Det finns plats för dig också. Kom. Okej. Hörrni, kolla vad jag tar med. Men det var ju han som gjorde... Och jag vet. Nej, han menar faktiskt inte. Nej, Axel. Du får det. Förlåt. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Hej då!